Hej allihopa! Nu är Doggy tillbaka med en ny video, en liten annorlunda video. En video om glasögon. Nu ska ni se några som är glasögon som är fake. De här som jag har på mig har jag snart haft i ett år. Och det är nu har det varit så här att många har testat med glasögon, men ingen har kunnat se igenom. Det är helt sjukt. Bara typ jag har kunnat se i dem. För många säger att de här är sjukt starka, det är de. Som ni ser så blir det väldigt små ögon. De här har varit väldigt bra för min syn. För om jag tar av mig känns det som det blir något tryck i ögonen. Men de här som är här, de är fake glasögon här. Som ni ser så är det ingen styrka i dem. Som ni ser på sidan så är det ingen riktig styrka i dem. Och de är extra konstant smutsiga nu efter några år. Ser ni, det är ingen styrka, men ni ska se skillnaden på mina glasögon. Som ni ser skillnaden så kommer den där strecket ni ser där borta att röra sig. Det betyder att de här är väldigt starka. Men de här, som ni ser, strecket där. Som jag gör glaset ni ser igenom. Rör inte sig, för de här är inte riktiga. Vem som helst kan med de här, men de här är assmutsiga just nu. Alltså det syns kanske inte, men de är jättesmutsiga. Alltså man vill inte sätta på den här. Ni ser. Otroligt svaga. Just det, svaga är de inte. Det är bara fake. Jag skulle skämta om jag hann inte fake om det. Jag tänkte skämta om att jag skulle ha glasögon i skolan. Det var på grundskolan, men jag hann aldrig med det. Nej. Som ni ser så är det inget riktigt glas i. Så jag tror att det finns att mina är riktiga, de jag har på mig nu, är riktiga. Och det är skönt att det finns. Alltså om jag hade sett dåligt nu och inte hade haft här, så hade det blivit jättejobbigt för min del. Jag hade inte kunnat koncentrera mig i skolan och det känns inte så bra. Vill ni se mig i de här glasen ska ni få se mig dem i nu. Alltså nu tar mig, jag kommer inte se termometern nu, hur varmt det är ute eller kallt. Liksom suddigt från himlen. Alltså jag tror att det är typ 2 grader så stod det 0. Ach. Hur kan jag veta det när jag inte ser det? Nej, det är ingen där jag försöker. Det är suddigt. Det är synd. Och så här de fake. Och kolla. Guys. De här är riktiga fake glasen. De hjälper. Fan. De hjälper inte. Jäkla. De är så himla konstant smutsiga. Det är sjukt smutsiga. Alltså man kollar hur smutsigt. Man ser inte ordentligt med det. Alltså om någon vill ha fejklasögon ska man inte ha det. De trycker alldeles mycket av sig. Och åker otroligt mycket ner. Ha inte fejklasögon. Om ni vill ha fejklasögon så är det helt okej. Okay. De här är fejk. Alltså det är svårt att veta nu om glasen är riktig eller fejk nu för tiden. För typ alla vill ha glas. Oh my god, nu ser jag. Det ser skönt. När jag tar på mig de här. Jag ser så mycket bättre. Och det är. Det är tur att om jag inte hade haft nu och jag hade dålig syn, jag hade fått anstränga mig så här i skolan. Och det är inte bara, synen kan bli ännu sämre då. Till slut kommer man behöva glasögon, exakt hela tiden. Jag behöver inte hela tiden, men det är så himla skönt att det finns. Ni kan kommentera om ni själv har glasögon, jag har det bara för att jag är närsynt. Närsynt betyder att man ser dåligt på långt håll. Man vill inte ha glasögon egentligen. Ni hade sett mig utan om jag hade sett bra. Jag lovar guys. Men nu måste jag. Men ni har sett mig utan glasen på YouTube. Jag vet det. Det finns sådana videos. Ja, men det var länge sedan sist. Jag gjorde videos många gånger utan glasen. I flera månaders tid. Där jag inte hade glasen på YouTube. Det var typ 2017. Då hade jag mina första par glasögon. De var så otroligt svaga. Men de här är så mycket bättre. Jag har haft dem snart ett år. Och det är helt sjukt. Kommer jag skaffa nya till sommaren. De var säkert otroligt starka. Det här med funderat. Det här att inte ha några grejer på. Jag kommer snart fundera om jag ska ha så här grejer på. Pluttar på. För jag har fått höra att det ska sitta bättre. Men det känns som att det kommer trycka mer, mycket mer. Min pappa har sådana som trycker. Som har sådana pluppar. Jag har funderat om jag ska skaffa sådana glasar. Nästa gång jag måste ha nya. När de här har blivit svaga så ska jag skaffa nya. Sådana med pluttar på. Lite spännande. Kanske med nya bågar. Som en helt nya version. Som kanske är runda och har pluttar på. Jag vill gå in på en helt ny version. Jag vet inte guys. Tills jag får
Tills jag måste skaffa nya glasen. Tills de här är inte tillräckligt starka för ögonen. Men jag ser heller inte mot fram det egentligen. Jag vill ha de här nu ett långt tag till. Jag har inte haft dem så länge. Ett år. Jag vet inte om det är länge eller om det är kort. Det kan ni kommentera. Jag vet inte om det är långt eller inte långt. Är det långt eller är det inte långt? Jag tycker det är långt. Jag tycker inte det är så himla långt. Men vi ser vad ni känner av. Jag vet inte, guys. Nej. Ja, ni kan kommentera nya glasen. De här är fake. Riktiga fake glasögon. Ja. Fan, idag är riktiga med styrka eller fake? Jag föredrar riktiga som har ser ordentligt. Om jag hade haft fake glasögon på mig och jag skulle ha i skolan. Nej, det hade inte gått så bra. Nej. Ja, och kommentera om jag ska ha videos för er om glasögon. Jag har inte pratat om det så mycket den senaste tiden på kanalen. Förr pratade jag om otroligt mycket, men jag har pratat otroligt mycket om det i verkligheten. Ska ni veta? Ja, jag har pratat om det mycket nu i videon. Ja, men du måste avsluta videos här så att vi gilla, kommentera, prenumerera, se på ringklockan där. Så vi ser ni alla nästa video. Tack för mig, ha det bra, hejdå!